Vems liv? frågade du. Och jag svarade mitt liv och ditt. Det finns inga andra liv. Men skillnaderna mellan människor det finns bara skillnader. Det gör ingen skillnad. Människor lever under olika villkor. Inre, yttre. Jag kan inte dela föraktet mot någon för då har du redan instrumentet. Men de som inte vill ändra sina villkor, de som tror att varje förändring är omöjlig, det gör ingen skillnad. Det finns bara du och du. Bara när du blir tydlig. När du frågar mig och jag svarar och sedan tillbaka. Bara då finns språk. Bara då finns människa. Det händer alltså inte särskilt ofta? Nej. Det mesta är ännu skillnad utan att se skillnad. Ska vi prata någon mer gång? Ja. oxo ja, la vida de quién preguntaste y yo contesté mi vida y la tuya no hay otras vidas pero las diferencias entre personas hay solo diferencias. Es lo mismo. Las personas viven en condiciones diferentes, interiores, exteriores. No puedo compartir el desprecio hacia nadie porque entonces ya tienes el instrumento. Pero los que no quieren cambiar sus condiciones, los que creen que todo cambio es imposible, es lo mismo. Solo hay tú y tú. Solo cuando eres clara, cuando tú me preguntas y yo contesto y luego otra vez atrás. Solo entonces hay idioma, solo entonces hay persona. Esto no ocurre con mucha frecuencia. No. La mayor parte es a una indiferencia, sin que se vea la diferencia. ¿Hablaremos alguna otra vez más? Sí. ¿Crees que un cambio es posible? Sí. Eso también.